Vi skulle ju som huvudgäst denna afton ha Tina Turner, men hon har fått förhinder. Så en av mina absoluta favoriter, en person som skulle vara med oss lite senare, först nästkommande år som gäst, gjorde en rockad i sitt liv och sin tillvaro och hjälpte oss på detta sätt. Han har 14 världsrekord. Han har 3 VM-guld. Mina damer och herrar, David Lega. Du, vilket jubel. Ja, men det var ju roligt. Tack så mycket. Det var väl jätteroligt. Det var kul att du kunde komma. Ja, kul att du frågade. Ja. Jätteroligt. Du, det är inte bara idrotten. Det är inte bara de här världsrekorden. Det är ju också så att du är kommunalpolitiker av rang och dignitet. Ja, precis. Ja. De sista 4 åren har jag varit kommunalråd för Kristdemokraterna här i Göteborg. Men det började ju som simmare egentligen och slår dig fram, tycker jag, i folks medvetande. Ja, jag började med det tidigt. Mitten på 80-talet började jag simma egentligen. Och sen kom jag med till mitt första Paralympics 1996. Ja. Så det var fantastiska år. Det var det Atlanta det? Det var Atlanta. Ja, det var Atlanta. Och så var jag med i Sydney också. Ja. Men det var ju 14 år och 14 kilo sedan i tiden. Jag har ju pratat med din pappa som heter Mikael. Han är tandläkare i Göteborg för övrigt. Och han sa det att han vid något tillfälle när du var väldigt liten och ni var på semester ute i Europa, så tog han och slängde dig i poolen. Hela tiden till dess att jag kom upp. Och alla människor runt omkring blev totalt vansinniga och sa, vad håller han på med? Men det var ju mycket av det som lärde en att man faktiskt klarade sig. Och jag fick det här blandning, tror jag, av stöd och krav. Och inte minst kärlek. Sen gjorde att man hela tiden utvecklades och kom lite längre. Så att det var många års träning i början. Det är någonting som man också tänker på. Ofta, jag möter ju dig ganska ofta i livet. Så tänker jag på att vi människor tar alltid allting för givet. Men du har en positiv syn på det mesta. Och jag kommer ihåg för ett antal år sedan när vi pratade om trottoarkanter. Så sa du det att... Ja, de handikappade i rullstol, de grymtar om de höga trottoarkanterna. Men du hade en annan lösning. Nej, jag letar alltid efter de låga istället. Jag tycker det är där jag kommer upp. Ja. Istället för att laga oss och göra det är fantastiskt. Nej, det är en balansgång att alltid välja den vägen som är möjlig. Det gör ju det lite roligare och då kommer man ju ofta lite längre. Och vet du vad det roliga är? Nej. Då brukar de här höga trottoarkanterna försvinna sen. Ja, när man ser att det finns ett behov. Då anpassas ju allting. Det är bra. Nu kan du styra det som politiker. Precis. Mm. Jämna ut allting så. Inga uppförsbackar. Nej. Bara asfalt. Ja. Nej, jag tror vi skippar det. Du har ju... jag ser att telefonen sticker upp där. Har du stängt av den? Nej, jag stängde av den. Men vet du vad jag gjorde? Jag tänkte, jag måste ju faktiskt nu när jag sitter så nära det här ta en selfie på dig. Det måste jag göra. Jag tar den. Honom. Kamera. Är du ler nu då? Du vill se hur det blir också. Det är helt otroligt. Helt otroligt. Kan vi kolla på det också? Ja, jag vill titta på det. Men jag får nog ta med skorna då, för jag använder ju inte händerna till något. Så att, nej. Sen jag träffar. Det var en dyr telefon, så det var tur att träffa. Otroligt. Jag gjorde så att jag ställde faktiskt in mitt tåavtryck istället för fingeravtrycket. Så det är ingen som kan sno den i alla fall. Ska vi hitta dig? Ja, jag brukar vara där nere. Du brukar vara där nere, va? Ja. Men hur hittar man bilderna då? Ja, det vet inte jag. Inte jag heller. Nej. Du. Där tror jag. Leta. Där är du. Där var jag. Har vi någon bild på det då? Kolla, vad snyggt. Ja. Där ja. Du, det var inte så dumt. Där får vi nästan lägga på Facebook sen. Underbart. Du, om vi ska... Tack så mycket. Tack, David. Vi får tillfälle att prata lite mera, men nu ska vi ta och spela bingo. För det låter bra. Det grejar du. Absolut. Ja, ja.